välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det dags för en ny Snapchat Q&A. Det var inte så jättelänge sedan, men jag älskar att göra Snapchat Q&As och ni är många som verkar uppskatta det själva också. Så ja, ni vet alla hur det fungerar. Jag har fått in en hel del snaps här nu, så jag tycker att vi sätter igång så ska jag besvara de flesta. Jasmin undrar vad det hemskaste jag har varit med om är. Och då måste jag nog säga, alltså man kan ju tro att det var när min pappa gick bort när jag var liten, men jag minns ju inte det. Det är självklart en väldigt hemsk händelse, men det finns en händelse som är väldigt hemsk som jag minns. Och det var när min kusin som var 12 år gammal då, jag var själv 10 år, hon gick bort i cancer när hon var 12. Och det var en väldigt hemsk period i mitt liv, det var en så sorglig atmosfär i hela släkten. Man märkte att folk betedde sig annorlunda mot mig för att de inte visste hur de skulle bete sig. Det var en väldigt jobbig och så här ångestfylld period i mitt liv. Jag var ändå liksom bara 10. Så det var väldigt så här svårt för mig att veta. Alltså det var ju hemskt med alla vuxna som var ledsna. Och ja, en 12-åring ska inte dö, så är det bara. Men det gjorde hon och det var, som ni förstår, väldigt, väldigt sorgligt. Så det var en av de hemskaste sakerna jag har varit med om. Tilde Kallman. Så söta. Jag och Lina träffas, ja, alltså det brukar variera, alltså vi träffas inte i veckorna oftast, vi gjorde alltid det när vi var typ 15, då träffades vi typ 5 dagar i veckan, men då bodde vi nära varandra också, men nu bor hon i Lund, så vi träffas, som sagt det varierar, ibland träffas vi varje helg i 3 veckor och ibland träffas vi bara en gång och sen så dröjer det 3 veckor innan vi ses igen. Så att det är väldigt, väldigt olika. Alicia? Jag undrar hur gammal du var första gången du testade alkohol. Puss, hejdå! Puss. Första gången jag testade alkohol så var jag 16, snart 17 år. Elin? Hej Maja, min fråga är, vad skulle du göra om YouTube lades ner? Att man inte kunde ladda upp någon video eller någonting? Att alla kanaler tog bort och allt sånt. PS, älskar dig! Jag ska dig med. Om det hände så skulle jag troligtvis kanske börja blogga istället. Det är inte lika roligt och det är mycket mer energi och tidskrävande. Och jag älskar att skriva, men att blogga är inte min grej. Men jag behöver något sätt att uttrycka mig på, så jag tror att jag hade börjat blogga istället. Filippa Widoff. Jag älskar dig super mycket och din YouTube-kanal. Och min fråga till dig är, hur fick du för dig att du skulle färga ditt hår? Jag fick för mig. Nej, men jag har haft blont hår, alltså guldblont hår väldigt länge, sen 2013, början av 2013, så att det är några år. Och jag var väldigt, väldigt trött på min blonda hårfärg. Jag tyckte att den var så gul och jag var bara väldigt, väldigt trött på den. Alltså ni vet hur det är när man bara får för sig någonting och blir superduper trött på någonting. Så det var därför jag fick för mig att färga det och jag är supernöjd fortfarande. Alltså detta är nog det bästa valet jag har gjort på väldigt länge. Jag är jättenöjd med mitt hår. Det är precis så som jag ville ha det. Det är inte ljusblont, det är inte mörkbrunt, utan det är en blandning av blont och brunt och askigt. Alltså jag älskar det. Superduper nöjd. Alexandra, 1, 2, 3. Det var en bild på mig och hon undrar vad mitt favoritgodis är. Och det varierar, alltså choklad är ju liksom en stående grej som jag älskar. Men om jag ska ge en specifik grej så för tillfället är det M&M's peanuts. Alltså jordnöts M&M's. Oh, det är så gott, alltså det är min absoluta favorit just nu. Jag äter typ en påse om dagen. Nej, jag skojar, inte riktigt. Men alltså det är så gott, jag hade lätt kunnat äta 2 påsar om dagen. Josefin. Någon gång i framtiden skulle jag kunna skaffa en katt eller hund? Absolut. Jag ska i framtiden skaffa en hund. Jag vill verkligen göra det. Det är verkligen en dröm. Jag kommer dock inte kunna skaffa det inom den närmsta framtiden för... Nej, jag vill inte känna mig låst liksom. En hund behöver mycket uppmärksamhet. Den behöver... Ja, ni vet vad en hund behöver. Alltså den behöver mycket.
Och bara för att jag tycker hundar är söta och gosiga så kan jag inte skaffa en, utan jag måste ha tiden och jag måste ha liksom en fast punkt i livet, känns det som, innan jag skaffar en hund. Jag vill kunna resa, jag vill kunna åka hemifrån i flera dagar om jag vill det, så ja, men det var inte frågan. Men ja, jag vill skaffa en hund någon gång i framtiden. Helst en Sankt Bernhards hund. Alltså, de är så stora och mysiga och söta. Som en gullebjörnar typ. Eller en vaktel. De är också jättesöta. Eller kockerspaniel. Oh, alltså, jag älskar såna vovar med stora öron som hänger. Och jag älskar labradorer också. Oh, ja, det finns många fina hundar. Jennifer? Hej, jag tycker dina videos är jättebra. Och jag älskar din YouTube-kanal. Min fråga till dig är, hur många djur har du haft? Tack så mycket. Jag har haft, nu ska vi se, under min livstid, så när jag föddes hade mamma och pappa en katt som hette Tasseman. Jättegulligt namn. Den dog när jag var kanske 3-4. Sen skaffade vi en till katt som hette Gosan. Och den blev bara typ 1-2 år, för den blev också påkörd. Och sen så skaffade jag en kanin när jag gick i trean. Och den dog när jag gick i nian, så den levde jättelänge och den hette Mimmi. Och sen så har vi haft den katten som ni ser emellanåt i mina vloggar. Gumman heter den. Och det var ingen katt vi bestämde oss för att köpa eller skaffa eller så. Utan hon kom hem till oss och krafsade på dörren och var en väldigt smal, ensam, vilsen katt. Jättesöt var hon. Och jättesmal. Och det tog ett tag innan vi bestämde oss för att ta in henne. Men nu har hon varit vår sedan 2010, typ. Så ja, det är de djuren jag har haft. Sen har jag haft typ en guldfisk. Hur gammal var du när du var i ditt första förhållande med någon? Älskar dig, skriver sommaren Ebba. Nej, sommar Ebba, skojar. Och första gången jag var i ett förhållande med någon så var jag 16 år. Var det den enda frågan? Ja. Och hon skrev älskar dig. Älskar dig med. Ducky 003. Jag har en fråga till dig. Vilken är din favorit dricka från Bravo? Min är den här. Min favoritdricka från Bravo. Alltså jag dricker typ knappt Bravo juice. Men om jag ska välja någon så är det tropiska frukter. Heter den så? Tropiska frukter. Jag tror bara den du visar upp. Den är god. Elin Vess. Vad tror du händer efter döden? Vad jag tror händer efter döden, jag vill att det ska vara så att man föds om i ett nytt liv. Liksom reinkarnation eller vad det heter, att man föds på nytt. Och på ett sätt vill jag också att man ska hamna i någon sån här eftervärld, himmel eller whatever, där man får återse alla som har dött i, en, alltså i ens närhet, man får återse gamla husdjur och man får göra allting man tycker är kul och man får bara ha det underbart. Det hade också varit väldigt nice. Men jag tror mer på att man återföds. Jag vet inte. Vi tar två frågor till och då tar vi först ifrån Desiree. Som undrar vad jag tycker om mobbning på sociala medier. Och självklart tycker jag det är hemskt. Jag tycker verkligen inte att argumentet du får skylla dig själv för att du är en offentlig person. Jag tycker inte att det argumentet håller. Ingen förtjänar hat. Ingen förtjänar mobbing. Ingen förtjänar att bli nedtryckt eller dömd eller whatever. Ingen förtjänar att bli behandlad illa. Inte ens de som behandlar folk illa förtjänar att bli behandlade illa, fattar ni? Man ska inte ens hämnas, utan för att kunna skapa en värld där ingen hatar, där ingen sprider negativitet, så ska man, då måste man sluta med att hämnas också, för det sprider ju också vidare negativitet. Så sluta med all typ av negativitet, så tror jag att det kanske i slutändan försvinner, eller jag hoppas det i alla fall. Men ja, hat på sociala medier är stor tumme ner. Och jag tycker inte att någon förtjänar hat. Varken offentliga personer eller icke-offentliga personer. Det är nej. Sista tar vi ifrån Simmar Elsa 123. Skulle du bli med barn idag med Oscar? Skulle du behålla det då eller inte? Det var en klurig fråga. Det är så svårt att säga, för att jag vet ju inte hur jag hade känt
då i den stunden. Jag vill jätte gärna ha barn. Jag älskar barn, jag älskar bebisar. Jag vill verkligen skaffa barn, men inte nu. Jag är verkligen inte redo att ha barn nu. Jag vill göra så mycket mer grejer innan jag skaffar barn. Och jag vill ha en fast inkomst, jag vill gärna ha ett hus. Jag vill liksom ha det spikat och klart, om ni förstår. Men sen samtidigt, om jag hade blivit gravid nu av misstag, så har jag ingen aning om hur jag hade känt då när jag väl har en bebis i magen. Om jag hade haft liksom samvetet att göra abort. Jag är verkligen för abort, och som sagt, jag tror verkligen, nu så säger jag att jag tror jag hade gjort abort, men jag vet inte hur jag hade känt då. Så att det hade liksom framtida jag i mitt gravida tillstånd fått avgöra då. Detta blev ett jättekonstigt svar, men jag gör det så jävla komplicerat. Jag tror att jag hade gjort abort, men man vet aldrig hur man hade känt då. Så. Och det där var alla frågorna som jag tänkte svara på idag. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den här Snapchat Q&A. Glöm inte att följa mig på Snapchat ifall ni vill inte missa nästa gång jag har en Snapchat Q&A. Och kolla min story och så vidare. Och emellanåt öppnar jag min Snapchat, så att ni får skicka till mig bara för att det är kul. Så ja, glöm inte att följa mig där. Det var allt för mig idag som sagt. Ni får ha det så jättebra, så syns vi i nästa video. Mua.